Som en del av integrationen så är det ju jätteviktigt att också ensamkommande barn och ungdomar får känna sig delaktiga i vårt samhälle. Att de får gå i skola, lära sig finska eller svenska, lära sig ett yrke kanske och få en stödfamilj och vänner här. Och jag ser det som vår uppgift som det där myndigheter att göra sådana strukturer att det gör det här möjligt för de här unga. Att de inte behöver till exempel byta ort hela tiden eller att de får helt enkelt skaffa vara på en plats och det där, göra liksom rötter dit. Och sen är det ju också ett jättestort behov av att få känna sig trygga helt enkelt. Och det där har vi också något som jag tror att vi måste tänka på i vårt samhälle, att ungdomar får till exempel tillräckligt långa uppehållstillstånd så att de har en möjlighet att integrera sig och att de inte behöver vara rädda för att bli skickade tillbaka till det land som de har kommit ifrån.